Carlsson och jag har bestämt. Sarah, du börjar. Yo, yo, yo. Marika Carlsson, vem är det? Ha! Det undrar jag med. En stor komiker som det är snällt att kalla för B. Nu ska du leka programledare i SVT. Lycka till med det när ingen vet vem du är. För det här är en full arena med en publik som är guld. Inte ett företagsgig där publiken är full och din humor är bull. Så jag hoppas för din skull att du har något annat att komma med än ett gulligt krull. För det här är elitnivå. Publik 3,2 miljoner. Så det är nog bäst att du sticker i baksidan du kom ifrån. Just ja, jag glömde. Vi är ju på din hemmaplan. Tur för dig, du hade inte haft en chans i huvudstad. Vilken din Sarah. Snyggt Marika, vad svarar du på det här? Kom igen. När jag börjar nästan gråta. Okej, jag är inte så känd. Du är en kändisgåta. En äkta artist leder inte. Så ska det låta. Slaget primadonnas ögon. De blir sakta våta. För här i Malmö är det lilla Maja Lave plåta. Nytt blod, du är snart 100 år. Marika kom till repet med färdtjänst igår. Okej, du ser inte så gammal ut, men det är inte det största mysteriet. Den stora frågan är, hur känns det att slå igenom i klimakteriet? Alltså hon menar att du är gammal alltså. Queen of his musik, den stära soldan. Just liske piss musik med Lake Week. Marika, du gick för långt. Alltså, alltså förlåt, det var verkligen inte meningen. Ja, men det var inte okej. Alltså. Nej, men förlåt så här snälla. Okej, kan jag få lite mer musik? Jag ska göra dig glad. Vi kan sjunga mer. Alltså det var inte meningen. Så kom igen nu, sluta deppa.